Ja, härligt. Här kommer massvis med sås. Du vet att förra gången vi åt älskar sås. Var det för lite sås. Nu här har vi den. Här fick vi två års lever. Tackar för det. Får jag börja då eller? Det får du absolut göra. Jaha, Johan. Ja. Hur känns det idag? Skönt. Svinkul. Ja. Ja. Är det någonting som du har förändrat från förra gången mot idag? Ja, jag lyssnar ju på feedbacken här då och de grejerna tycker jag verkligen satt det idag. Vad var det för någonting? Tomaten där, den gröna tomaten, den mognar jag på lite grann så den är mer åt det gula hållet. Så det här, själva skinn, det är inte så mycket sånt nu utan det är, den upplevs mycket mjukare och härligare. Det var så, ganska hård sist. Ja, precis. Ja. Så, ja, så spillde jag på varm syltlag på den också så att den blir bara mjukare. Mm. Vi noterade tidigare att ostronen, de tar du ur skalet och sen så tar du och kör dem direkt på plattan så att säga? Ja, jag lägger ner det i en sotös först. Ja. Lite fiskfond, lite salt. Plastar den där och så kör jag den på spisällen bara så att de liksom sätter sig lite grann. Ja. Inte så att de blir hårt. Nej. Och sen, ja, därefter sprayar jag med olja och så lägger jag den på spisällen. Mm. Vi har ju sagt det tidigare till alla tävlande att för det första är det ju väldigt fascinerande att man kan lösa en sån här anrättning på 3 timmar. Mm. Med den här höga kvaliteten. Det jag tycker du definitivt har lyckats bättre med den här gången, det är ju ett tillagning på fisken. Den är ju fantastisk idag. Det kan ju omöjligt bli bättre. Man ser när Rickard delar här nu, det faller så här otroligt saftigt och fint. Mm. Vad har du för innertemperatur? Jag tar den på 36 grader. Och sen så sätter jag ytvärmen i salamanden. Ja, suveränt. Ja. Och sen jobbar jag i mer smak i såsen. Mixa med en av blåmusslor. Och man känner det, musselnyanserna är otroligt fin. Och det var helt rätt att tycka att dela tomaten och göra på det viset. Ja. Den blev lite kompakt förra gången. Ja, jag hoppas det. Jag är jättenöjd i alla fall. Det som du skriver själv, receptet här med att det är havskänsla. Det är, man känner verkligen att det är otroligt mycket av de här friska, klara havssmakerna. Ja, fan vad bra. Då är jag nöjd. Ja, det är helt, helt rätt tänkt, helt rätt tillagat och ska se om min mic nu funkar. Instämmer helt med Anders. Fisken är helt exceptionellt bra tillagad. Härlig kraft i såsen. Det är sånt som alla älskar. Och får alla lite älskar drag sås. I såsen så att säga. Ja. Krispigheten, krämigheten, vackert. Fräscht med det gröna möter havet. Mm. Ja, vi kan inte mer säga så. Att det är fantastiskt gott och juryn sitter och äter upp allting. Så att, ja. Bra ut. De ler också så att det är alltid positivt. Hur någon av dem är sugna? Nu är det drygt då, knappt 2 timmar. Sen får du reda på vad som händer. Ja, ja, ska bomba ner köket bara. Yep. Ja, härligt. Mm. Stort grattis, bra jobbat. Tack så mycket. Applåd.